Hej allesammans och välkommen till del 3 utav min rensa sminkvideo och den sista. I den här videon så kommer vi att rensa mitt smink precis som vi gjort de andra dagarna. Och jag hoppas att ni är taggade på en sista och tredje del. Så utan att tjata på det mer så tycker jag att vi kör igång. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Så syns vi igen nu. Nu är jag på min vänstra Alex 5 byrå och här uppe, eller i hela den här rattan, tänkte jag ha ögonskuggor och grejer. I den här lådan ska jag ha saker som jag håller på att testa extra mycket nu, som är supernya liksom, så att jag hela tiden kan ta den. Bland annat mina nya Beauty Bay paletter. Sedan har jag ju Paulina paletten ifrån Blush Tribe. Nu ska vi se. Sedan har jag också de två mindre paletterna från Morphe som jag inte hunnit testa så mycket som jag vill. Så där kommer jag säkert fylla på lite senare, det behöver ni kanske inte se. Men med saker som jag håller på att använda extra mycket nu när det kommer till ögonskuggor liksom. I den här så tänkte jag ha mindre paletter. Här borde jag egentligen, ja jag vet fan. Jag kommer säkert gå lite mellan de här lådorna, men här kommer jag i alla fall ha mindre paletter. Och jag funderar också på om jag ska lägga lite pigment där i, kanske. Jag kanske lägger i mina såna här, det här är mina krämskuggor. Jag lägger dem där, tror jag. Sedan har jag också lite skuggor från Elite Makeup som jag älskar. Men jag skulle vilja depotta dem, för att jag hatar ju singelskuggor alltså. Sen lägger jag också mina Illa Maska pigmenter i, tror jag. Jag rensar ut lite lösskuggor som jag aldrig använder någonsin. Eyedusten är jättefina från Makeup Store, men alltså aldrig att jag använder dem. Jag rensar ut rubbet, fan. Jag kommer ju, de här kanske jag kommer använda förresten. De där är ganska fina. Och den här är så jävla fin, den här fick vi en glossbox en gång. Fy fan vad fin den är. Alltså. Mm. Nu förstår jag om det är jobbigt om det är lite skuggor. Men alltså det är mitt i natten. Så vad ska jag göra? Nu blir det ögonskuggor. Och jag kommer börja med någon typ av, nej vet fan. Jag kommer nog bara slänga i ögonskuggor, tror jag. Ja, det är det jag tror. All my Anastasia palettes. The Wave. Den stora, The Magic Palette, får ju vara uppe på hyllan, för den är alldeles för stor för de här lådorna. Jag vill ju gärna ha allting stående liksom. Aha. Alla är för stora. Oh. Vad ska jag göra då då? Jag väntar med mina UVS Place Palettes så får jag se vad jag lägger dem. Vilken full låda alltså. Ingen tanke bakom, bara staplat dem så att de står snyggt liksom.
Och i sista lådan under den här lådan så vet jag inte riktigt vad jag ska ha än. Så jag väntar med det. Jag tror kanske att jag ska lägga SFX där nere. But we will see. Här lägger jag bryngrejer. För att vara en person som inte gillar brynpennor så har jag bra jävla många. Jag ska försöka göra slut på några i år. Där är eyeliner. Blend och fix. Ja. Kan jag lägga här borta. Här till. Där har vi brow gels, pennor, eyeliner. Som är använda eller? Den där är ju i alla fall det. Den är också det. De här är nog nya. Skit i den här va? Min Tom Ford är ju egentligen den där jag använder just nu, men... What else? Pomades hade jag tydligen en del. Åh jävlar! Pomade, makeup store, depend. Skugga för några döda får också vara med. De använder alla de här tjocka, de slänger allihopa. De här gillar inte jag jättemycket för de kan få vara kvar som referensmaterial. Här hade jag en till pomade. Och den lilla borsten till. Här är en massa oöppnade mascaror. Jag försöker bara ha en öppnad åt gången. Så jag lägger dem här bak. Det är samma sak. Jag hade några eyeliners här. Som får vara kvar. Men de är helt oöppnade. Också två ögonskuggsprimers som jag aldrig har testat än. De får också ligga här bak så länge. Primer. Ögonskuggsprimer. Mer ögonbrynsgrejer. Vad i helvete. Jag har alla bara två ögonbryn eller? Är det allt som ska här i? Nej. Mixing liquids kan ju få vara här i. Eyeliner. Baser. Ja, det är väl det som får vara i den här lådan. Det ser lite rörigt ut. Men det får vara det, känner jag. I den här lägger jag setting sprays. Och får de inte plats här i, då gör jag mig av med dem. Jag lägger de som är helt nya längst in, för de väntar jag lite med. Den här gör jag mig av med, den är skitgammal. Gör mig av med. Lägger i min lilla så här resegrej tror jag, den får följa med på resa. Släng in den här. Vet ni vad? Jag tror jag ställer fram några på bordet så att jag gör slut på de här först. Jag sa att jag inte skulle behålla några som inte fick plats i den här, men jag tog bort tre i alla fall. De här ställer jag och gör upp först alltså. Mm. Här nere, längst bara ner, så lägger jag ner allting som har med SFX att göra. Och jag gör det inte med någon direkt tanke faktiskt. Okej, då kör vi lösögon för Ransa. Det här är de som jag har igång och öppnade och liksom använder just nu. Så de här kommer jag inte göra någonting med för att jag vet att jag gillar dem och så. För jag sparar aldrig fransar som jag inte gillade. Där är, det är de får vara där liksom. Sen har vi en del som ska absolut rensas bort. Jag hade två såna här billiga par som jag tänkte att någon gång kan man använda dem. Men nej, de ger jag bort till någon. Sedan har jag en massa ifrån Primark. Och de här är faktiskt riktigt fina. Så de här tänker jag ha kvar också. Mina ifrån Swede Lashes kommer jag ha kvar. Alla dessa ifrån märket Lachon.
Jag vet inte hur man uttalar det. De kommer få vara kvar. Det är ett svenskt märke. Kolla på dem. Två nya Russian Blue och Savannah ifrån Fila Lashes, såklart. Älskar dem. Jag har också ett franslim, ett nytt från Swede som jag tänkte testa nästa gång mitt Duo Lash Blue. Tarsalut. Det finns ingen anledning att ha flera franslim, tänkte jag. Splitter nya Infernos, bästa. Jag har ett par öppnade där, så de får vara kvar här bak. Och en till Primark. Allure Lashes. De här är så fina. De här ska jag använda nästa gång jag gör en blå look, tänkte jag. Jag använder lite annat sådär. Sen har jag massa såna här billiga fransar. De tänker jag att jag lägger i min SFX-låda till någon gång om man ska göra någonting roligt med fransar. Jag har ett här ifrån Makeup Store. De kan få vara kvar. De här lägger jag också i den. Och det var faktiskt alla fransar, men jag tycker, alltså jag tog ändå bort ganska mycket som bara har legat och stört liksom. Amazing! Nu börjar vi närma oss, så nu kommer jag att flytta upp er lite till bordet. De sista lådorna får vara tomma. Amazing! Sedan har jag alla mina läppprodukter, och läppprodukter är svårt för att jag måste swatcha allting, och jag har ingen ork för det eller sugen på det nu. Men är ni sugen på en full läppdeklatter i framtiden, så let me know så kan vi göra det. Alltså verkligen, men inte den här gången. Och så här blev faktiskt resultatet. Jag tycker det är så fint. Nu är klockan alltså 7:15 på morgonen. Jag har hållit på hela natten. Nu har ni sett, jag tror i alla fall att det här har varit två delar om inte jag missminner mig. Jag hoppas att ni tyckte att det här var roligt. Jag är så nöjd, det blev verkligen så himla fint. Så tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!